Det finns ett före och ett efter. Före, då hade jag en musikkarriär. Först som medlem i Skandinaviens största pojkband. Och sen som soloartist. Jag var på gång. Sen åt tydligen någon idiot i Wuhan en fladdermus och jag hamnade i efter. Pandemin. Allt stängdes och släcktes. Det fanns inga studios att gå till. Inga kontor för att ha möten. Så var det för alla. Men där och då kändes det som att det var så mest för mig. Och det sög. Jag hade inget jobb. Ingen behövde mig, ingen ville se mig. Jag blev deprimerad. Allt var bara skit. Låg handlingsförlamad hemma i den risiga lägenheten i Barkarby. Där jag var inneboende hos en kompis. Och jag sov i en minisäng. Vi hade inget vardagsrum. Ingen skön stol att sitta på. Det var ganska smutsigt. Vilka val hade jag? Jag skulle ju kunna börja plugga på gymnasiet. Eller också kunde jag smörja in mig i hundmat och kasta in mig hos pitbullterrierna. Det lät bättre. Inte en chans att jag går tillbaka till skolhelvetet. Sen fick jag via min kompis Felicia som är skådis höra om en casting för en ny tv-serie. Det var en kriminalserie skapad för Viaplay. Lyckoviken. Nu när musikkarriären var över kanske jag skulle satsa på att bli skådis. Rollen var ju som gjord för mig. En sjungande kille med gitarr, utländsk påbrå, runt 21 år. Det är ju jag. Förutom gitarren, men jag kunde ju lära mig några ackord och försöka se ut som att jag är skitbra. Nu skulle allting vända. Efter castingen fick jag och Felicia provspela en gång till. För de tyckte om oss. De tyckte om mig. Sen väntade jag bara på att de skulle ringa från produktionen och jag vet inte, kanske säga att jag skulle spela en av huvudrollerna i serien Lyckoviken. Först ringde de inte. Men sen ringde de inte heller. Det enda smset jag fick under dessa gråa dagar var från min kompis som jag bodde ihop med. Det stod: jag gör slut med dig som kompis. Pff, what the fuck? Högst oklart. Alltså, jag måste flytta härifrån. Vad fan är det som sker? Men rollen, den var ju min. Tills Felicia ringde och sa att någon annan skulle spela mig. Eller jag menar, spela rollen jag ville ha. Och jag grät. Jag grät när jag slog numret till mamma i Spanien. Jag grät när hon svarade: mamma, mitt liv är slut. Jag är 22 och allt är över. Jag klarar inte av någonting. Jag får ingenting. Mamma blir ledsen. Men hon visar inte. Hon har tagit mig från Venezuela till Sverige. Har gjort allt för mig och för att jag ska lyckas med min dröm. Min artistkarriär. Hon har kämpat för att jag ska få lyckas med det hon själv en gång i tiden drömde om men inte kunde förverkliga. Hon säger på spanska: Omarcito, nu vill jag att du slutar gråta. Ta en dusch, fixa ditt hår. Sätt på dig din bästa outfit och så drar du till stan och visar världen ditt ansikte. Du ska göra den här dagen till den största. Du ska känna dig på topp, se bra ut och träffa dina bästa vänner. Göm dig inte hemma. Om livet ger dig en smäll, ställ dig upp igen och visa livet ditt ansikte. Sal y muestra tu cara a la vida.
Gå ut och visa livet i ditt ansikte. Ja, mamma. Det är exakt vad jag ska göra. Azul, y es que este amor es azul como el mar azul, como de tu mirada nació mi ilusión, azul como el lucero de nuestra pasión, un manantial azul que me llena de amor. Mamma, jag minns inte mina första år. Det gör väl ingen. Men du har berättat om vår tid tillsammans. Om pappa som drack. Ganska ofta var han läskig och farlig. Att han brukar kidnappa mig ibland och ingen visste vart han tog mig. Vi bodde i ett babyblått hus i en vacker stad som hette Puerto La Cruz. Ligger vid kusten, precis vid Karibien, med massa vita stränder i Venezuela. En dag kom vi hem och pappa hade dragit. Han tog med sig allt. Han måste fått hjälp, för det enda som blev kvar var en madrass, en tavla som föreställde dig, mamma, och mitt guldhalsband som förmodligen tappades på golvet på vägen ut. Det var allt som var kvar. Och så jag, som tur var. Pappa kom aldrig tillbaka. Men familjen på din sida fanns där. Speciellt mormor. Kvinnorna i familjen dök alltid upp efter att männen dragit. Det finns några män som faktiskt varit bra i min släkt. Några få. Men kvinnorna har alltid varit starka. Gång efter gång har de förlorat allt. Och sen har de kämpat och ordnat och jobbat för att se till att barnen och familjen får det bra och tak över huvudet. Mormor minns jag. Och jag har saknat henne ända sedan hon gick bort. Hon blev 50 år. Det var cancer. Mormor var värsta fashionistan. Alltid makeup, topp till tå snygg, alltid höga klackar. Mamma säger att mormor inte kunde gå utan klackar. Då fick hon ont i fötterna. Mormor och hennes man var egenföretagare. De hade ett vaktbolag och tillgång till vapen. Mormor visste precis hur man använde dem. Du stod där i ruinen av ditt liv, mamma. Men mormor hjälpte dig att komma på fötter igen. Och mig. Sen fick du kämpa för att få våra liv att fungera. Du jobbade långa dagar. Och till all lycka träffade vi en flicka. Rosita. Hennes familj kom från de höga bergen. Där de fattigare familjerna bor. Hon blev den dotter som du, mamma, aldrig fick. Hon flyttade in hos oss och tog hand om mig när du var borta. Jag tyckte om henne så mycket. Vi brukade stjäla mangos från grannen och åt dem med massa adobo. Det är en saltkrydda. Samtidigt som du försökte plocka ihop vårt liv igen, la pappa ut vårt hus till försäljning. Han sket helt i oss. Sket i att du bodde i huset med hans och ditt barn. Vi visste inte ens om det. En dag skjutsade mormor hem oss och huset var låst med ett stort hänglås. Vi såg att några kvinnor rörde sig inne i vårt hus. De städade. Mormor tog fram pistolen, siktade mot låset, puff, och sköt det i bitar. Med sträckt vapen gick hon in. Kvinnorna kastar händerna i luften och skriker att de inte har någon aning om något. Sen sprang de iväg. Över asfalten. Utan att ens få med sig sina skor. Det blev ett fucking krig med advokater. I slutändan fick vi faktiskt bo kvar. Klipp till. Vi fick det bra. Jag hade en egen säng. Ett eget rum fyllt med massa leksaker.
Vi hade till och med en hund. Men livet måste ha varit så tungt för dig, mamma. Jag förstår det. Jag ser det. Och jag hör det. Och jag tror dig. Mamma, men du måste tro mig. För mig var det en underbar tid. Kanske den bästa i mitt liv. Jag var så älskad. Du, gammelmormor och hennes alla barn, mina morbröder och moster, kusiner och hela släkten. Ni älskade mig. Och jag älskade er. I mormors stora röda hus hade vi familjemiddagar och fester. Mormor hade egna djur som gick fritt överallt. Sköldpaddor, 2 svanar, som dock var fett farliga och alltid jagade mig och min kusina med när vi var ute och lekte. Och vi får inte heller glömma mormors älskling till apa. Panchito. Alla hatade den apan. Den var ett svin till apa. Kastade mangos på oss och kissade på maten. Mormor skyddade apan med hennes liv och skulle slå till dem som försökte göra den illa. Mormor älskade att sjunga och dansa. Precis som alla andra i familjen. Men förlåt, men hon var fan superstar. Och kanske la hon en stråle av sin begåvning i mig. Någon lyfte upp mig på bordet och ropade: jubla för artisten Omarcito! Jag sjöng, slängde av mig blöjan och dansade. Ni tror jag driver, men det är faktiskt sant. Någon gång kanske ni får se bilder. Jag mådde så bra i Venezuela. Var världens lyckligaste kid. Min barndom var en väv, ett mönster av kärlek, ljus, musik och värme. Men i mitt liv fanns också andra mönster. Jag hade en skitpappa. Pappa hade en skitpappa. Mamma hade en skitpappa. Mormor hade en skitpappa. Gammelmormor hade en skitpappa. Lyssna mamma, det räcker nu. Jag lovar, jag ska bli den första som bryter mönstret. Perdona si te estoy llamando en este momento, pero me hacía falta escuchar de nuevo, aunque sea un instante, tu respiración. Vida, devuélveme mis fantasías, mis ganas de vivir la vida, y las noches me saben a puro dolor. Jag har några få minnen från när jag kom till Sverige. Allting är som suddiga fragment eller pusselbitar som min hjärna inte riktigt får ihop till en fullständig bild. När vi landar är det sommar och det känns ingenting alls. Det är en vacker sommardag, inte lika varmt som hemma, men det är ändå ganska skönt. Och där står han, Thomas. Han står där och tar emot oss. För mig är det oklart vem han är. Han är bara Thomas, en ny vän. Han hade hälsat på oss i Venezuela ett par månader innan för att vi skulle lära känna honom. Och han lärde känna mamma och mig och hela familjen. Han var omtyckt av alla. Nu får jag se hans bil. En röd Volvo. Jag är inte så imponerad av bilen, men den är röd. Det är fint. Vi sätter oss i bilen. Jag åker i baksätet och jag somnar. Där slocknar mitt minne. När jag vaknar ligger jag på en bäddsoffa i en lägenhet. Känns som att jag sovit i 3 dagar. Eller så är det några pusselbitar som saknas. Men det är väl här vi ska bo nu. I den här lägenheten. I den här staden. Som heter Karlstad. Mamma och Thomas slutar sig över mig.
De håller i en gigantisk gosedjursorm över mitt ansikte. Och jag börjar skratta. De är så knäppa. Den ormen är min nu. Älskar att den är typ 3 gånger så lång som jag. Nu kommer fragmenten lite tätare. Med tiden insåg jag att mamma och Thomas var kära. De kramades och skrattade mycket tillsammans. Thomas började bli lite som en fadersfigur för mig. Det var lite svårt att ta in eftersom att jag inte hade växt upp med en pappa. Och att inte kunna prata och förstå honom gjorde det inte lättare till en början. Men jag kände mig trygg med Thomas. Han var rolig, snäll och han hittade på roliga saker med oss. Han fanns där varje dag. Det var något nytt för mig. Något jag skulle vänja mig vid. Efter bara en månad från att vi landade i Sverige blev det bröllop. Jag fick hjälpa mamma att välja brudklänning. Vi var båda överens om att det skulle vara en vit klänning. Jag ville specifikt att hon skulle ha en liten krona i håret. Så som prinsessor på Disney har. Precis så blev det. Det var en skön sommardag. Bröllopet var utomhus, hemma hos Thomas mamma. Hon hade den vackraste tomten jag någonsin sett. Det doftade blommor vart du än gick. Jag och mamma älskade deras tomt. Och jag kunde inte sluta äventyra. På bröllopet fick jag äta jordgubbar. Hur många jag ville. Jag hade aldrig ätit så mycket jordgubbar som jag gjorde den dagen. De var så röda och saftiga. Efter en stund var jag den enda som såg ut som ett litet fyllo. Skjortan uppknäppt, nersallad, smutsiga byxor, kladdigt ansikte och håret var kaos. Sen från ingenstans. Spöregn. Det blev panik. Folk försökte rädda maten och tårtan och mammas klänning blev helt smutsig och klistrade sig mot hennes kropp och gräset blev superhalt och folk bara halkade runt och det blev bara galet. Sen stod vi under altantaket resten av bröllopet. Det var ändå en fin dag, så som jag minns den. Hoppas brudparet också tycker som jag. Överhuvudtaget var det en fin tid. Min första månad i Sverige. Mama, I should tell you all the little things a little more. Mama, I should tell you, even though I'm pretty sure you know that I wanna give you everything. The way I know that you give me everything. Mama, I wanna tell you all the little things a little more. All the little things a little more. Mama, I wanna tell you all the little things a little more. När jag var liten hade jag jättemycket fantasier. Jag gjorde filmer i mitt huvud. Jag låtsades vara varje superhjälte jag precis hade sett på film. Och jag slogs mot skurkar. Jag älskade dinosaurier. När jag inte hade leksaker så lekte jag med mina händer. Jag gjorde en dinosaurie med ena handen och en annan med den andra. Sen lät det bara... De slåss. De har världens jävla fight. Ena flyger in i bergsväggen, andra faller och fastnar med tänderna i marken. Det bara... Det var på en så konstig nivå att Thomas tyckte de skulle ta mig till en barnpsykolog. Bara kolla upp mig för säkerhets skull. Mamma hade stress. Hon ville ju att jag skulle vara en frisk unge.
Men för att vara helt säkra på att jag verkligen var frisk så skickade de mig till en barnpsykolog. Hon hade massa sköna leksaker. Vi hängde i någon timma och vi blev fett bra vänner. Jag vet inte hur vi pratade. Kanske kunde hon spanska, men jag vet inte, vi klickade. Sen kom mamma. Hon var orolig. Väldigt orolig. Psykologen sa: ni får aldrig skratta åt eller driva med Omars fantasier. För han är en frisk unge. Han är ett barn. Låt honom få vara det. Och låt honom leva i sin lilla värld. För han blir glad och mår bra. Så det var inget fel på mig. Och ärligt så behövde jag mina fantasier. För den första tiden här var ensam. Vi ville bli svenska medborgare. Men jag fick inte börja skolan. Officiellt var vi här som turister och hade ännu inget uppehållstillstånd. Jag missade över ett år av skola. Så det blev ganska mycket mamma och jag. Thomas jobbade varje dag. Om vi hade åkt till ett främmande land på andra sidan jorden, bara jag och mamma, då måste man hålla ihop. Och det gjorde vi. Vi gick ut varje dag på upptäcktsfärder för att lära känna Sverige och Karlstad. Det var sommar, men vädret var inte lika varmt som hemma. Men det var chill ändå. Något som jag och mamma la märke till var hur lugnt och tyst det var i Karlstad. Jämfört med var vi kommer ifrån. Inte massa trafik och tutande bilar överallt. Ingen hög musik någonstans. Ingen som stod och skrek på någon annan mitt bland folk. Ja, det var liksom mycket lugnare här. Det kändes mer tryggt för både mig och mamma. Men ofta blev det också lite tråkigt. En dag fick jag en drake. En grön drake. Den hade drakvingar och ett drakansikte. Jag hade aldrig haft en drake tidigare. Utanför lägenheten fanns en hög gräskulle. Jag gick hela vägen upp och försökte få min drake att lyfta. Framför kullen var det ett dagis. Och där lekte jättemånga barn. Jag minns känslan så starkt. Jag kollade på dem och jag ville verkligen vara med. Men jag var inte en del av deras värld. Det var svårt att få upp draken. Ibland flög den några meter, men sen kraschade den. Om jag sprang fort gick det bättre. Nedanför från dagiset brukade jag höra hur de andra barnen kallades in till mellanmål. Men jag sprang på kullen. Det gjorde inget. Jag var ensam, men det gjorde ingenting. Jag förstod att min tid inte hade kommit än. Men kanske snart. Det kommer säkert en dag då dagisfröken skulle ropa: Omar, du måste komma in nu, det är mellis ju. Och jag skulle säga: jag heter faktiskt Omar. I Venezuela hade jag också gått på dagis. Där börjar man lära sig saker tidigt. Lärde mig att stava och skriva skrivstil när jag var typ 3 år. Och jag hade jättemånga kompisar. Det fanns till och med en tjej som jag var kär i. Så jag visste att jag också är en sån som kan vara någons vän. Och nu hade vi dessutom psykologen. Vad var det hon sa? Omar är en frisk unge. Vinden tog tag i draken och plötsligt lyfte den. Högt. Skithögt. Den ryckte lite åt sidorna och försökte väl slita sig. Men jag höll i snöret. Det var jag som styrde draken. Hur den än dansade med vindarna. På en gräskulle i Karlstad var det jag som styrde. Omarcito.
En kid med mycket fantasi som tämjer drakar. Te quiero yo y tú a mí. Somos una familia feliz con un fuerte abrazo y un beso te diré. Mi cariño es para ti. Jag lärde mig svenska snabbt. Sög i mig språket utan tvekan. Jag började märka på mamma att hon ofta frågar mig: vad betyder det här? Vad står det i det här mejlet? Eller kan du hjälpa mig att skriva ett sms? Thomas pratade bara svenska med mig. Och med mamma. För att hon skulle lära sig. Jag började tycka det var coolt med svenska. Det var så coolt att jag slutade prata spanska med mamma. Hon tyckte inte om det. Inte alls. En dag vände allt. Hon exploderar. Vi är från Venezuela och vårt språk är spanska. Från och med nu kommer jag inte förstå om du pratar svenska med mig. Hon slutade svara mig när jag tilltalade henne på fel språk. Bad jag om vatten på svenska, kollade hon bara på mig. Jag blev sur. Tyckte hon var dum. Kan du snälla sluta? Hon slutade absolut inte. Yo no hablo sueco, Omar. Kolla mitt hår. Kolla mitt ansikte. Jag är inte härifrån. Det var hennes sätt att hålla mig kvar vid våra rötter. Hon var rädd att jag skulle glömma språket och tappa vårt gemensamma ursprung. Och kanske ännu mer vår gemensamma bakgrund. Hon ville väl inte förlora mig. Hon ville inte att jag skulle förlora mig själv. Vi var i Sverige, men vi var något annat än svenskar. Det förstod jag snart. Inte bara från mamma, utan från överallt. Här var jag annorlunda. Jag kunde inte språket. Mitt hår var lockigt. Jag hade en annan stil och jag var fett brun. Som barn var jag väldigt brun. Så trots att jag fick skäll av mamma för att jag blivit för svensk, så var jag inte svensk bland svenskarna. Men när vi åkte och hälsade på släkten i Venezuela, då var jag helt plötsligt svensk. I Venezuela drev mina kusiner med min brytning. Har du gått och blivit en gringo nu, eller? Hur fan låter du? Mira sig gringo. Fick jag höra hela tiden. Blev retad för att jag tappat det venezuelanska sättet att vara snabb i käften. Så nu blev jag känslig och lätt att trycka ner. Gick gråtandes till mamma flera gånger. De säger att jag är en gringo. Jag föddes ju här. Men vad är problemet? Du gillar ju att prata svenska. Fortsätt med det då, sa hon. Jag platsade ingenstans. Nu var det jag som var draken och ingen höll i snöret. Kanske var det för att jag inte platsade någonstans som jag började ta plats. Jag var en outsider, men jag gömde mig inte. Jag sjöng och dansade och i 10-årsåldern började jag uppträda och tävla i talangtävlingar. Mamma var danslärare och hade startat eget. Hon hade stora dansklasser. Hon hade själv haft drömmar om att bli artist, men framförallt skådespelare när hon var yngre. Jag fick vara med på hennes klasser och dansa med henne och alla hennes elever. Hjälpte till att koreografera och städa undan både före och efter klasserna. Jag blev jättebra vän med ett tjejgäng på hennes ena dansklass. De var en grupp i samma ålder som jag. Mamma coachade mig.
hjälpte mig koreografera lätta danssteg och staging som jag skulle göra på scenen. Hon och Thomas brukar köra mig till tävlingarna. Mitt mål var att få vara med i Talang på TV4. Missade aldrig ett avsnitt. Och jag vågade faktiskt söka. Jag blev antagen att vara med i uttagningen när jag var 10 år. Men efter mitt första försök till Talang på ett shoppingcenter någonstans i Sverige så kom jag inte med. Jag hade dansat som Michael Jackson, var klädd som honom och det var Billie Jean. De valde inte mig. Men jag blev ändå glad, för efteråt så sa juryn att jag var duktig. Mamma visste hur vi skulle toppa vår akt för att göra den bättre. Hon gav inte upp. Jag skulle gå vidare. Hon tog reda på att veckan efter hade Talangen uttagning i Jönköping. Denna gången skulle jag inte bara dansa. Nu skulle jag sjunga och dansa. Det var jättemycket snö på vägarna och jag minns att vi var stressade och sena. Mamma råkade köra fel. Vi åkte i en minibil och gled på snön som skridskor. Men vi hinner precis i tid. Mamma ber dem att jag snälla ska få uppträda och göra min audition. De säger mitt namn och publiken jublar. Musiken drar igång. Det är Living La Vida Loca med Ricky Martin på högsta volym. Publiken skriker. Jag dansar mig in på scenen, skakar axlarna, vickar på höfterna och skapar kaos. Går av scenen och lider av kramp i magen. Har jätteont och ligger i mammas knä. Det är väl nerverna och spänningen. Men jag har gått vidare. Jag ska få vara med på TV. För första gången. Jag gick på en skola i Åsa. Ligger typ 40 minuter utanför Göteborg. Skolan bestod av bara svenska kids. Alla skulle vara likadana. Det var viktigt. Men jag levde i en bubbla. Där jag ibland var stjärna. Ibland slogs mot skurkar. Min fantasi var lika vild som alltid. Snart skulle mitt uppträdande i Talang sändas på TV. Min debut inför den stora publiken. Jag gick stolt upp till rektorn för att be om hjälp med marknadsföringen. Hej, sa jag. Hej, sa hon och tittade väldigt nyfiket på mig. Jo, på fredag så är jag med i Talang på TV. Okej. Kan inte du säga det i högtalarna så hela skolan hör? Jag var den enda killen som höll på med så bögiga saker som sång och dans och tyckte det vore skitcoolt att få en shoutout av rektorn. Så fett. Absolut, sa hon. Yes. Men då tycker jag att du ska säga det själv i mikrofonen. Va? Aldrig i mitt liv att jag skulle stå där och alla ska höra mig när jag säger att jag ska vara med på TV. Jag var konstant retad för hur jag såg ut och för vad jag gjorde. Och fick kommentarer hela tiden och några kallade mig för n-ordet. Förlåt, men hur sjukt är det? Att använda det ordet mot någon människa överhuvudtaget.
Utöver det är jag inte ens svart. Jag är brun. Jag är latinamerikan. Men jag antar väl att jag var det brunaste de har sett i Åsa. Intressant hur barn i den åldern har lärt sig såna ord. Antar att det kommer hemifrån. Big side-eye. Hur som helst. Rektorn stod på sig. Du får jättegärna berätta för hela skolan att du ska vara med på TV. Men jag kommer inte göra det. Ja, jag vet inte. Jag ska tänka på saken. Jag gick därifrån. Tänkte på alla som skulle höra. 9:orna skulle höra min röst. 9:orna. Alltså jag gick i 4:an och vi var säkert 200 elever på den skolan. Jag bestämde mig för att skita i det. Men sen ångrar jag mig. Jag var ju ändå retad. Det kunde inte bli värre. Snarare bara bättre av att alla visste att de snart skulle se mig på TV. Och att jag fick shoutout av rektorn. Jag gick upp igen senare samma dag och sa att jag har funderat färdigt. Jag gör det själv. Bra, sa rektorn. Då gör du så här. Du trycker på den här knappen. Då sätts mikrofonen igång. Och när jag säger nu, då kan du börja prata. Jag trycker på knappen och hörde. Ding dong dong. Kände hur det hördes i alla klassrum. Matsalen. Gympasalen. Alltså, hela världen skulle nu avbryta vad de höll på med för att lyssna på mig. Kände hur min puls ökade. Alltså jag fick typ hjärtklappning. Nu, sa rektorn. Hej, det är Omar. Jag är med i Talang på fredag. Alla kan sätta på TV4 och kolla på det. Hej då. Rektorn log mot mig och såg glad ut. Tack, sa jag och sprang iväg så snabbt jag kunde till min klass. Jag var fylld med adrenalin. Jag var så glad. Kände mig så cool. När jag kommer in i klassrummet kollar alla på mig. Hörde ni? Alla var så glada. Och tyckte det var så fett. Ingen hade någonsin fått prata i rektorns mikrofon. Alltså det här var stort. Jag hade slagit igenom. Eller skulle kanske slå igenom. I vilket fall så borde det inte bli värre nu. Jag hoppades på det i alla fall. Reaktionerna i skolan efter Talang var först stora. En kort stund. Men det glömdes bort snabbt. Kvar var pikarna. Men jag fortsatte göra min grej. Även fast ingen förstod vad jag höll på med. Jag fick börja gå hos en sångpedagog. Marie Jakobsson. Jag utvecklades snabbt. Med henne fick jag sjunga i en studio för första gången någonsin. Med reverb och hörlurar. Det var en sjuk känsla. Av henne fick jag också veta att det fanns en man vid namn Lasse som hade talangtävlingar. Där, på Lasses tävlingar, hade de upptäckt bland annat Erik Saade och Molly Sandén. Det är vad jag har fått höra i alla fall. Jag var ett stort fan av Erik och kunde alla hans låtar. Jag anmälde mig
och vann. På samma år. Alla deras 3 största tävlingar. Det var stort. Det gick bra nu. För en kille på 12 år. En dag så ringer det i vår hemtelefon. Och mamma tvingar mig svara som vanligt. Jag hatade att svara hemtelefonen. Jag blev så sur när jag behövde svara. Jag tyckte det var ett störningsmoment. Ja, jag fick i alla fall svara den här gången också. Mamma stod och flinade. Thomas också. Det var något konstigt i luften. Och så hände det något helt sinnessjukt. Hej. Tja Omar, hur är läget? Det är Erik Sahade som ringer. Jag blir en Duracell-kanin. Hoppar runt hela huset som en idiot. Jag är helt i chock. Jag vänder mig frågande mot mamma som står och filmar med en mobil och den skakar så mycket för att hon skrattar ihjäl sig. Tittar på Thomas som även han håller på att skratta så det krampar i magen. Till Erik som ringer säger jag inte så mycket. Kanske bara hej. Jag undrar om du vill uppträda med mig. Det är en gala på tv som heter Kristallen. Jag fick nog inte ut många ord på telefonen. Men sen stod vi där ett tag senare. Klädda precis likadant. Vi uppträdde tillsammans på Kristallengalan 2011. Det var det bästa som någonsin hänt mig. Sen när jag kom tillbaka till skolan så visste alla vad som hade hänt. Det kändes som att det blev årets snackis. Folk vände sig om, stirrade på mig. Det pratades. Allt var annorlunda. Men inte direkt bättre. En kille som alltid bråkar med mig kom fram och säger: har du varit med den där Erik? Du vet att han är pedo, va? Alla säger det. Du fattar väl att han är pedo och en bög? Det är väl du också? Pff, jävla bögar. Nej. Jag blev inte direkt poppis. Ekvationen var väldigt enkel. Ju större framträdande, desto hemskare i skolan. Jag kom hem gråtandes massa gånger. Och det gick så långt att jag ville sluta sjunga. Men det var för sent nu. Jag hade gått utanför mallen. Sprängt gränser. Det fanns absolut ingen väg tillbaka. Inget sätt jag kunde få dem att acceptera mig nu som en av dem. Mamma stöttade mig. Gillar du att sjunga, Omar? Men jag vill inte mer. Men gillar du att sjunga? Älskar du att uppträda? Ja, men då ska vi fortsätta göra det vi älskar tillsammans. Och hon hade ju rätt. Varför skulle jag sluta med det jag älskar? För att passa in bland dem jag verkligen inte älskar. Och vi hade kämpat hårt för att komma hit. Mamma och jag. Men vardagen var en plåga. Det fanns många som jag var rädd för. Både killar och tjejer. Fick till och med någon smäll här och där. Till sist hatade jag min skola. Jag började i 7:an och fick äntligen byta skola. Till en större skola i Kungsbacka. Och nu kunde jag börja 7:an som den jag var. En artist. Eller i alla fall en kille som tyckte om att dansa och sjunga. Men jag tycker fortfarande att det är konstigt att jag måste byta skola. För att jag ville bli något. Är det inte därför man går i skolan? Shine bright
like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. Shine bright like a diamond. Ny skola och nya klasskompisar. Det började bra. Jag fick en omstart. Ingen skulle trycka ner mig. Det enda som var likt min gamla skola var alla blickar. Men blickarna var annorlunda. De var mer nyfikna nu. Det kändes som om de visste vem jag var. Vilket jag inte fattade hur. Antar att det var på grund av talang och kristallen, men jag vet inte. Jag hamnade i en musik- och bildklass där alla hade samma intressen som jag. Älskade alla mina nya kompisar och älskade våra musiklektioner. Mamma hade filmat alla mina uppträdanden och lagt upp allt på YouTube. Tack vare henne blev jag upptäckt. Ett nystartat skivbolag från Stockholm hörde av sig till mina föräldrar. De ville starta ett pojkband. Coolt. Men oväntat. Jag hade aldrig tänkt på att jag skulle vara med i ett pojkband. Jag var alltid solo. Men ett pojkband var intressant. Och jag hade redan vunnit alla tävlingar, så varför inte testa? Jag sa inget till någon. Det här ville jag behålla för mig själv. Jag var trött på att vackra drömmar i skolan skets ner av hån och kommentarer. Utan att berätta för någon på skolan åkte jag till Stockholm. Och där träffade jag de andra grabbarna som också ska vara med i det här pojkbandet. Jag hade på mig någon ful tröja, lila keps, lila skor. Grabbarna tyckte säkert att jag såg rolig ut. De var Stockholmskillar. Blonda, långa, fett söta. Och jag var livrädd. Hade inte riktigt haft så bra erfarenheter med killar i grupp direkt. Men jag märkte fort att de var snälla. Det var något annorlunda med dem. Jag tyckte de var coola. Vi fick dansa tillsammans och hänga en hel dag. De var professionella dansare. Så jag hade det lite kämpigt. Men jag lärde mig snabbt. Sen fick jag sjunga in Justin Biebers låt As Long As You Love Me i en studio för att skivbolaget ville se om jag kunde sjunga. Det gick bra. Men i skolan visste ingen vad jag höll på med. Inte ens när jag blev antagen och blev medlem i pojkbandet The Foo berättade jag för någon. I skolan pratas det om att Justin Bieber ska komma till Sverige. Det är hans Believe Tour. Han ska ha 3 feta spelningar på Avicii Arena. Folk är sinnessjukt taggade. Typ alla tjejer i skolan ska åka till Stockholm för att se Justin. Och jag är den som är mest taggad. I hemlighet. Konsertveckan är här. Alla ska åka till Stockholm. Men jag måste ju dra tidigare. Vi ska ju repa och jag har tagit ledigt från skolan. Jag drar nu. Vi ses. Säger jag till mina klasskompisar. Vart ska du? Jag ska till Justin Bieber-konserten. Nu? Ja, jag ska repa med mitt band. Vad fan pratar du om?
Jag är Justin Biebers förband. Vi ska stå på scenen. Folk trodde verkligen att jag skämtade. Jag förstår det. Jag trodde inte på det själv. Jag kan inte beskriva med ord hur sjuk den här tiden var. Nej, men det var orimligt. Sånt här händer inte. Vi blev bandet The Foo och skulle nu uppträda för första gången tillsammans som förband för Justin Bieber i Avicii Arena 3 kvällar i rad. Ingen visste vilka vi var. Ingen visste att vi fanns. Ingen hade hört oss. Inte ens vi själva typ. Fast vi hade repat svinhårt dagarna innan. På vår dans och på vår sång. Fansen skriker. Hela arenan skakar. Och draperiet ut på scenen öppnas upp. Jag kollar på grabbarna. Och vi ler. Det är nu det händer. Och vi bara kör. Alltså vi köttar. Allihopa. Det blir kaos. Tack vare de 3 kvällarna på Avicii Arena blir vi det nya stora. The Foo visar sig vart som helst. Det blir kaos, skrik och hysteri. All around the world, people want to be loved. All around the world, there's no different than us. All around the world, people wanna trust. All around the world, ain't no different than us. All around the world. The Foo var drygt 5 år av tumult. 2017 gjorde vi vår sista turné tillsammans. Och sen tog sagan slut. Men vilken saga. Vi blev stjärnor från dag 1. Efter 1 år som grupp hade vi vår första egna turné. Efter 2 år sålde vi ut Globen. Alltså Avicii Arena. Vi vann en Grammis. Vi vann MTV-priser. Turnerade i hela Norden. Turnerade i USA. Det var det bästa jag visste. Jag hade så kul. Vi hamnade i en orkan. Det började när jag var 14. Jag var bara ett barn. Det var på skoj. Det var inget jobb. Inte till en början i alla fall. Men sen blev det mer och mer seriöst. Ofta kunde jag sluta ta ansvar. Jag blev sur och dryg när vi repade i timmar och jag var hungrig. Du måste vara professionell, Omar. Nej, jag sket i det. Jag måste ingenting. Jag är helt slut i min kropp. Jag vill bara äta mammas mat och jag vill bara hem. Jag gick i skolan på veckodagarna. Jag reser till Stockholm varje fredag och hem sent på söndagen. Varje vecka. Om och om igen. Jag reste själv. De första gångerna var det läskigt. Jag kunde inget om Stockholm och jag var rädd att missa tågen. Jag hade inget boende. I början fick jag bo hos främlingar. Jag vet inte hur mamma lyckades få tag på boenden, men det var väl någons kompis. Det var olika folk. Ibland mådde jag riktigt skit och jag var rädd på kvällarna för att jag inte kände dem jag sov hos. Men jag är ändå tacksam för att de lät mig sova över där. Gick aldrig tillbaka till samma ställen dock. Därför blev det alltid nya. Mamma kunde aldrig slappna av i början heller. Men sen efter ett tag
fick jag bo hos grabbarna. Någon helg hos Felix, en annan hos Oskar och sen hos Ogge. Det var mycket tryggare. Jag kunde äntligen andas. En person man bara fick höra om på det nya skivbolaget var Ola Håkansson. Honom fick man aldrig träffa. Vem är den här Ola Håkansson? Man hörde bara hans namn och vi grabbar såg framför oss en maffiakung som satt på något kontor med massa cash på bordet och solglajer. Men på ett föräldramöte med de andra ansvariga för bandet så joinade Ola för första gången. Där fick han reda på, via min mamma som var väldigt upprörd, att jag inte hade någonstans att bo. Att jag bodde ofta hos främlingar. Där och då ändrades allt. Jag blev en liten del av Håkanssons familj. Jag fick bo hemma hos Ola, Anna och deras barn. Människor med stora hjärtan. Det var sån fin tid. Så många fina stunder. Så många diskussioner vid middagsbordet och så mycket tjafs man fick bevittna. Jag minns när jag råkade slänga Annas special made zucchini-pasta i matavfallskvarnen precis innan middagen. Jag trodde det var skräp. 5 minuter senare frågar hon: har ni sett min zucchini-pasta? Den var nyss här. Paniken som slog in i mig. Fuck my life. Och jag fick ju såklart erkänna vad jag hade gjort. Och hon bara suckade och såg väldigt trött ut. Hon måste ha varit väldigt sugen på den där zucchini-pastan. Fan. 4 år bodde jag med dem. Mamma och jag kommer för evigt att vara tacksamma. De är vår familj. Och så kommer det för alltid vara. Och jag hade vännerna i bandet. Vi var alla barn. Som blev killar så småningom. Tillsammans. Inte kanske vuxna, men vi mognade lite. Fo började när jag var 14. Och slutade men lite efter att jag hade blivit myndig. Det kom att bli min ungdom. När bandet lagt ner så stod jag plötsligt ensam med alla beslut. Jag visste exakt vad jag ville göra. Jag ville sjunga på engelska och på spanska. Men sen insåg jag att ingen lyssnar på latinamerikansk musik här. Det blev en svår tid. Jag var lost. Och jag var jobblös. Och gjorde musik som ingen lyssnade på. Nej. Efter Foo blev det inte som jag hade tänkt mig första året. Inte andra och inte tredje heller. Jag hade verkligen tänkt ta över världen. Men världen var inte så intresserad. Eller, rättare sagt, universum hade andra planer för mig.
So, winter is coming. Ni vet den där kalla vintern 2019. Jag fick inte rollen i Lyckoviken. Min musikkarriär var död och min kompis gjorde slut med mig som vän. Visa livet ditt ansikte, sa mamma. Jag försökte. Efter mitt utbrott på telefon drog jag till stan och hade en chilldag med mina vänner. Och vintern blev vår och våren blev sommar. Skrev in mig på ett gymnasium. Det kändes inte som ett privilegium, mer som ett straff. Men vad skulle jag göra? Fanns ingenting annat för mig. Tänkte inte börja jobba på något café. Jag var rädd att bli sedd som en misslyckad artist. Sjukt synd egentligen. För jag hade lätt velat jobba på ett café istället för att plugga gymnasiet. Slutar med att jag flyttar in med en annan vän, Raul, i Hammarby Sjöstad. I världens minsta lägenhet som vi delade på i 3 månader. Hängde vi tillsammans med min bästa kompis Joel. Den var möblerad. Och det fanns både en tv och en skön soffa. Tiden tog fart. Jag drogs med. Och det låter konstigt. Trigger warning. Men min bästa sommar någonsin rullade in. Världen var stängd. Det var pandemi och restriktioner. Men jag hängde med alla mina kompisar. Vi var kanske 10 pers. Vi sågs varje dag den sommaren. Vi hade verkligen bara tid och varandra. I juni berättade min kompis Felicia, som också var en del i gänget och som tidigare tipsat om Lyckoviken, att hon höll på att söka till en ny svensk tv-serie. Fan vad kul. Vad är det för något? Det är en ny ungdomsserie för Netflix. Va? Vad handlar den om? Jag får egentligen inte säga, men den handlar om en svensk prins som börjar på en internatskola och typ träffar en kille och de blir kära. Ja, det är som en gay love story. Hur kommer jag in där? Jag ska ha rollen som prins. Forna dagar, flydda år. De säger tid läker alla sår. Det gjorde ont, jag tappade bort mig själv. Jag var lost innan jag hittade hem. Det vi hade och de vi var. Kan aldrig glömma allt som var bra. Om ni kräver mig på svar, lever alla minnen kvar. I augusti samma ljuva sommar är jag i Åsa och jag hälsar på mamma. Sitter på stranden och tittar på dansklassen hon leder. Jag är lugn och njuter av eftermiddagssolen. Det går dåligt med plugget, det måste jag erkänna. Av de 2 uppgifterna vi har fått så ligger jag efter med 2. Lärarens ton börjar bli skarpare. Jag har inte heller något jobb eller andra konkreta planer värda att luta en framtid mot. Jag har varit på kanske 10 castingsmöten, kostymprover, callbacks och filmat en hel dag med filmteamet och Edvin för tv-serien Young Royals. Har tänkt på den här serien dygnet runt i över en månad. Kommit varje gång de kallat på mig. Ställt upp på allt de vill. Gett allt jag har. För mig var det här på liv och död. Jag hade hunnit bli vän med Edvin som skulle spela prinsen. Det fattade jag första gången jag såg honom. Att det skulle bli han. Han är ung och extremt erfaren.
Men jag kunde ju bli den hemliga kärleken. Vi har provfilmat på Hillerska. Plockat blommor och tagit varandra i håret. Men varför säger de inget? Varför får jag inget besked? Jag lägger mig på stranden och tittar upp mot eftermiddagssolen. Hör hur mamma börjar runda av med lugn musik och stretchrörelser med sina elever. Hon tackar dem för idag och hon ser mot mig och ler. Då ringer min lur. Tjena Omar, hur är läget? Är det bra eller? Den bekanta rösten från produktionen. Ja, det är bra. Är det nu det händer eller har jag fått den eller inte? Du, säg inte till någon att jag har sagt det, men du har blivit erbjuden rollen som Simon. Några veckor tidigare hade jag skrikit ihjäl mig av glädje. Men inte nu. Det var så här, det var meningen att det skulle bli. Jag vet, säger jag bara. Vi avslutar samtalet och jag skrattar. Lika mycket av lättnad som av glädje. Jag kunde inte tro det. Jag kunde inte fatta att jag landat i min första roll som skådespelare. Min mamma vinkar av sina sista elever. Hon kommer gående över stranden. Vi ska bada. Hon ser på mig och märker att jag är glad. Hon vet vad jag ska säga. Hon visste att jag skulle få det här samtalet idag. Jag fick rollen, mamma. Le mostraste tu cara a la vida, hijo. Du visade livet i ditt ansikte, min son. Ja, mamma. Det gjorde jag.